bort det. Det är bara att vifta till. Det är en bit in på lilla, men det bara vifta till bort det här hålet. Det där har vi inte fått träna. Nej. Så att, vad kan de ta av om? Det är ju då. Vi kör ju bara roten. Ja. Det är så här väl det. Hold on.
Anders Olsson i en Mazda. De ligger ju på en tredje plats i sammandraget idag. Det är Johansson och så har vi start nummer 7. Leif Asterhag och Tina Törner från Huddinge Motorklubb på startlinjen. Och Leif har ju åkt mycket bra idag. Han körde ju på sträcka 23. Då körde han på 3.27. Han var 2 sekunder snabbare än Eklund där. Det går han lite ut i sidan, men det ser ut så småningom. Det kommer väl Madder och går fin ner där i asfaltsvängen och så upp till backen. Thank you.
viftar lite grann här medan Mats och Henrik kör. Men nu är det tydligen så att Mats har kopplat greppet på sina Mitsubishi-kompisar. Där hade Mats lite problem uppe i gropen. Tappar nog en del sekunder vad jag kan förstå där. Harry Jocke däremot åker fortfarande mycket bra. Håller fint spår hela tiden. Men kommer han nu då? Harry Jocke på väg. Mats Karlsson. Säteföraren. Som efter sträcka 23. Med Birger Bergström där, men vi hade Sören Nilsson och 3.35 på Sören också, de åker mycket jämnt där. Och nu är det nummer 15 som har startat. Det är Kenneth Bäcklund från Vara Motorklubb. Kör också en Mitchell. 1.45 på Asterval. 1.45 också på nummer 6, Mikael Sundström. Bror Danielsson 1.48. Och nummer 11, Harry Jocke, 1.45. Så här körde ju Jocke verkligen fint. Ja, här kommer de nu då. Nummer 13, Sören Nilsson, den ligger först i spåret. Bakom honom, Kenneth Bäcklund. Sören Nilsson som står på linjen. De har torpa efter gårdagen. De ligger på 11:e plats efter sträcka 23. Och ligger 7.23 efter Mats Jonsson, nu har de startat. Sören Nilsson över krönet där på sin sista varv här inne på Svampa. Sträckan som sponsrat ett akuvejt. Då är det också klart med start. För nummer 9, Thomas Gullabo Jansson från Kalmar Motorklubb i en Audi 94. Tillsammans med Ingemar Angerstedt. Thomas som vann 1988. Då gjorde han det för Ingvar Karlsson. Och då var Mats Jonsson från Forshaga 3. Så ska man ju bara samma liv. Kommer BG och passerar förbi. Sista varvet. Och då är det klart för start för Gullabo Jansson. Gullabo började attackera rejält igår eftermiddag och jag skulle tro att han fortsätter tydligen på samma sätt idag. Han gjorde flera fina uppryckningar under gårdagen igår. Han hade mycket bra körning igår på dagen. Nu kommer Vege på väg in mot målet.
start. Vi ska bara släppa ut ner med.
4, Lotta Lundqvist från Nybo, som är klass 4 just nu i grupp A. Thank you.
Clemens Andersson och Raymond Eriksson. På väg på det första varvet. Torgny ute på varv nummer två. Vi ser hur han klarar det här. Vi gör så, så bra här, Torgny. Ska vi tro att Torgny kan gå på 1.55 ungefär? Jag tror inte att det går riktigt så fort som han själv skulle önska. Det är kul ibland att han fikar lite mycket på det stället, men vill också åka på säkerhet för att fullfölja tävlingarna. Där har vi